prata om, för allt det vi gör är ju som Bengt säger, allt är försäljning på något sätt. Så vi kommer att prata lite om vad vi gör i företaget och lite specifikt kring försäljning, vad vi gör. 1944, vi är ett jättegammalt företag. Och det här är ju, vi brukar ibland prata om att det är som ett hus det här. Någon har bott före i det och någon kommer, om vi gör det riktigt bra kommer någon bo i huset efter då. Vi är, de här två är ju grundare, Birger och Karl-Emil Hellsten. Och det grundades 1944, inte så långt därifrån. Det var på busstationen, busstorget. Väldigt liten lokal. Och sen flyttade man ganska snart till där Skellefteå Kraft har byggt det här nyare huset. Där man hade till och med bil, alltså stallade. Man bytte in hästar på den tiden. Så vi är verkligen hästhandlare i grund och botten. Det är en form av försäljning det, ja. Det var ju då en väldigt tajming det man gjorde. Det var ju precis i krigsslutet och man började med Scania-verksamheten och det var ju behov och brist egentligen på allting, förstår man. Och sen kom Volkswagen till på 50-talet. Det var samma sak. Det var fortsatt brist på allting. Så de hade nog väldigt goda tider, känns det som. Hela utvecklingspotential i många år av sig självt. Och sen var duktiga entreprenörer. Både att man hoppade på det här och valde Scania-spåret. Man hade lite amerikanska spår. Tidigare man jobbade med bildelar på amerikanska bilar och det var ju liksom en stor del av framgångsfaktorn att man valde svenska Scania. Koncernen Norrlandsbil, det finns faktiskt kvar Skellefteå Bil, fast det är ingen som vet, höll jag på att säga. Vårt holdingbolag heter Skellefteå Bil Holding AB och det är en orsak till det är ju att behålla namnet Skellefteå Bil som vi bytte i samband med förvärvet av Müllers personbilar. Vi är fyra som äger, det är Stefan Hellsten som är en son till en av grundarna. Han äger 40%. Sen Anders Salo som är vd för vår lastbilsverksamhet, så är det Norrlands biltunga fordon som finns där nere, är också en delägare. Och Mats som är vår ekonomidirektör och jag som är vd för det vi kallar Norrlands Bil Sverige AB som är personbilsbolaget. Och jag vet inte ur ett Skellefteå-perspektiv, det som är intressant är väl att vi har alla ägare bor och sover i Skellefteå. Kanske inte jämnt, för vi är ute och reser en del. Men när det går som det är tänkt så är alla Skellefteåbor. Och det är bra. Vi har en lokal förankring. Än om vi växer nu över fler orter så är vi ju... Även regionalt är vi lokala. Det köps ju upp allt mer sådana här typer av bolag. Ägs från Norge och från alla möjliga. Både länder och städer. Men vi är alla här. Och vi månar ju, tror jag, lite på ett annat sätt om bygden. Där man får ju en annan känsla när man inte bara... liksom flyger in för träffan och folk, utan vi är ju här jämt och vi har ju tänkt fortsätta vara kvar allihop, tror jag. Hur Skellefteå verkar. Vi har Norrlands biltunga fordon växte 2012 förvärvades Müllers lastbilar. Och vi varit mycket större på den sidan. Och på personbilsidan så vart det ett förvärv som vi gjorde för ett år sedan cirka. 1 april fick vi tillträde i fjol. Där vi förvärvade personbilsverksamheten av dem i Piteå och Luleå. Och de gör samma, eller gjorde samma sak som vi gjorde. Jobbar med Volkswagen, Audi, Skoda, transportbilar. Och även Seat jobbar de med. Så att, som på ett brev på posten så fick vi även Seat här i Skellefteå. Alla de här märken är ju koncernmärken och vi har valt att hålla oss till det. En del andra, ett tag var när det här gruppundantaget så var det populärt att ta in andra bilmärken. Vi har aldrig gjort det. Vi tror på egentligen Volkswagens utbud. Vi behöver inte ha något mer. Som det känns. Vi har nog att hålla rätt på det här och göra det bästa vi kan av det. Sen har man jobbat mycket hårt med separeringen hos återförsäljare att dela upp lastbilsaffären och personbilsaffären. För oss har det varit en stor framgång i alltihop att vi har varit väldigt uppdelade. Anders som jobbar med lastbilar och Scania, han fokuserar 100% på det. Jag fokuserar 100% på personbilar. Så att vi är väldigt uppdelade så och samtidigt jobbar vi ihop med en koncernledningsgrupp. Sen så är det väl lite roligt då, för nu är det ju ett och samma. Det var ju olika ägandet av Scania och Volkswagen, men nu är ju faktiskt Volkswagen förvärva. Man ser ju Scania som ett helägt, eller man, inte helägt, men man ser det som ett helt inkluderat dotterbolag i Volkswagen. Så nu med alla våra uppdelningar så är vi ändå ett och samma på något sätt till slut, konstigt nog. Men som sagt var, det intressanta är väl att alla Skellefteåbor och Skellefteå Bil finns kvar. Så här i siffror då, så har vi tunga fordon, Scania-verksamheten och lastbilar. Där man idag 110 anställda. Vi finns på 7 orter. Där är 2 orter till än vad vi är på. Och de 2 orterna är Gällivare och Kiruna. Personbilar har ingenting i Malmfälten att göra. Det finns en annan entreprenör som driver. Omsätter 306 miljoner. Och det är en väldigt bra utveckling från 2011 på ganska kort tid. Då vi var 42 anställda och 3 orter.
och omsatte knappt hälften då. Och på samma sätt det som Norrlandsbil Sverige, personbilsverksamheten, har gjort en, vi har gjort en snabb resa, mycket genom förvärvet men även av oss själva. Vi har en större och större efterfrågan av våra bilar och verkstadstjänster, så vi har även en egen tillväxt. Men med förvärvet vart det en stor förändring, från 64 till 175 medarbetare. Och vi finns ju på fem orter, Skellefteå, Malå och Arvidsjaur, och sen då Piteå-Luleå för vår del som kommer till. Omsätter, har jag sagt att vi ska prova omsätta 1 miljard i det bolaget. Men 900 miljoner har man räknat med att det tillsammans ungefär ligger på ett sånt här år. Men totalt sett i koncernen så omsätter vi över 1 miljard. Och är över 300 anställda idag. Så det har blivit av det som började i en källargarage 44 på Busstorget. Det har blivit lite större sedan dess. Både på gott och ont. Vi har ju försökt hitta och jobba säkert som många av er med det här med värdegrund. Att ta ner det som finns i väggarna på något sätt. I vem vi är och hur vi ska vara och hur vi ska bete oss. Så även det här är ju en form av försäljning. Hur ska vi vara mot varandra? Hur ska vi vara mot kunden? Och samarbetspartner och leverantörer, allt det vi har. Och en viktig del fortsatt är ju entreprenörskap. Det gäller ju här att utveckla all verksamhet, allt det vi bara kan. Det huset vi sköter om tillsammans, vi vill ju att det ska bli bättre. Vi ska överlämna det här som ett bättre hus och vi ska göra bättre i alla avseenden. När vi har växt internt så blir det, oj, nu är vi så jättestora. Så, man känner inte längre kanske alla på alla orter och så där som man kan gjort förut. Samtidigt som vi har växt så är vi fortsatt väldigt små. Alltså när en kund kommer in i butiken i bilhallen i Piteå så är det ju precis, vi är ju inget större där än vad vi var tidigare. Eller på så här. Och den kunden är precis lika viktig tidigare som då och har samma bekymmer eller det är samma möjlighet med kunden som det var då. Så att personligt engagemang i mötet, och det går ju aldrig förutse ett kundmöte. Så att det krävs ju verkligen att ha medarbetare som kan ta initiativ och känna förtroende att lösa saker och driva saker och få göra det och vilja göra det. Tillsammans så pratar vi mycket i hockeylaget här i Skellefteå, den resan. Det är ju på samma sätt för oss. Vi är ju verkligen ett lagspel. Det finns ingen av oss som kan sköta det här själv, utan det är tillsammans vi gör det. Vi är extremt kundorienterade. Alla vi som jobbar är ju nästintill alla så är ju berörda av kunder på olika sätt. Så att det gäller ju att hela tiden fokusera. Och alla dagar på veckan, lunch, bemanning, så vis som på sommaren. Ärlighet har vi i värdegrund. Det var kanske inte så typiskt för en hästhandlare, men vi har jobbat med det kring det. Och det är ett svårt begrepp och ett svårt ord. Och det här var innan vårt dieseldebacke som Volkswagen höll på med. Och då kändes det nästan så lite onödigt i början, för alla vill ju som värd och vara ärliga, särskilt vi som bor här uppe i norr, tror jag. Men det var i samband med det, hela det arbetet vi har gjort, så var det ett bra kompass. Vi kan ju inte lova att ingen ljuger. Alla ljuger troligtvis någon gång. Det här är ju mer ett förhållningssätt till någonting som blir medvetet ljuget om eller som har blivit fel. Hur löser vi det här? Hur reder vi upp det? Vad är våran ambition i det här? Och det är hela tiden att göra rätt. Det är inte alldeles lätt, men det är det. Det är att göra rätt i alla avseenden. Och för Volkswagen när det vart det dieselbacklet i USA, vilket man kan nu undra, de verkar ju helt skita miljön, men det är en annan historia. Men i samband med det så kom det upp och Volkswagen gjorde ju precis det vi hade pratat om. Man la sig platt, man konstaterade att det är gjort fel, vi har inte haft kontroll, vi vill göra rätt. Vi köper tillbaka alla bilar som var berörda i USA då, och så vidare. Så man ställde om och gjorde rätt och städade upp. Och det har jag upplevt från marknaden, att det har blivit väldigt liksom omstart och förtroende av det. Vi har ju aldrig sålt så mycket Volkswagen bilar under de här åren som vi har gjort någonsin. Och vi har även när vi räknar marknadsandelar så har vi aldrig växt så mycket som vi har gjort någonsin. Så det funkar på något sätt. Är ambitionen om man vill göra rätt så får man någon chans på sig, tror jag, att reda upp det. Det är nog ganska normalt. Framsynthet, att titta framåt, att vara redo för nästa steg. Det har varit många steg för oss, men det kommer ännu fler. Vi har rekordmånga byggprojekt. Tunga sidan bygger en helt ny Scania-verksamhet i Kiruna just nu. Vi upphandlar precis ett stor ombyggnation i Luleå av bilhallarna. Och vi bygger ut bilhallen med 300 kvadrat i Arvidsjaur.
Och det är lite grann så där, kan man undra inlandet och hur blir det och så där. Men det ser vi, det är många som gått andra vägen och lämnar verksamhet. Vi har Sveriges minst auktoriserade Volkswagen-anläggning i Arvidsjaur. Och för oss har det varit de här åren sedan vi har gjort den auktorisationen som var en framgångsfaktor. Vi säljer mer bilar än vi någonsin har gjort och vi får ett väldigt förtroende av kunderna. Därav behöver vi mer plats för begagnade bilar som vi byter in. Men det var ju någonting som vi för kommande år, att göra rätt i alla avseenden. Det är lättare att göra rätt på en gång än göra om. Det är liksom, så enkelt är det. Lönsamhet fokuserar vi på mycket, ett stort begrepp. Både sälja mycket och tjäna pengar, men även att hålla rätt på omkostnader är en viktig del i det vi gör. Det är ju mycket pengar i omsättning och fort far iväg om vi inte har kontroll. När man pratar lite mer specifikt försäljning så är det ju det att det är ju ganska spretigt det här. Vi har ju som kundgrupper, vi har både privatpersoner och företag. Ungefär samma omfattning. Räknar man ju begagnat blir lite mer privatpersoner än företag. Men det är väldigt snarlikt. Vi säljer nya saker och det är kanske det lättaste. Nytt är nytt, det är garantier med och sådär. Sen säljer vi väldigt mycket begagnade saker. Och det är ju betydligt svårare. Men det går väldigt bra. Vi säljer någonstans personbilar 4 500 bilar per år. Nytt och begagnat. Och vi har kunder som är missnöjda, det är ingen tvekan, men det är en väldigt, väldigt liten andel av alla de kunder vi har. Och de som dyker upp där det inte blir rätt på en gång, det försöker vi lösa på bästa förmåga. Så att men det är väldigt spretigt. Vi har även hur vi träffar kunderna är spretigt. Vi har ju våra bilhallar, våra butiker, som ibland har varit historiskt sett ett litet handikapp. Det är lätt att bli kvar där för en säljare, genom att det är så pass mycket kunder som fortfarande kommer in. Dock så när vi mäter hur många besök man gör i en bilhall, och det är ju hela Sverige, så är det ju en väldig förändring mot när jag började för 13 år sedan. Då besökte man en bilhall i snitt 4-5 gånger. Man tittade på lite olika bilar, man hämtade broschyrer och information. Nu är den siffran nere på 1,7 bilhallsbesök man gör. Och det är kunderna med den internet och med den information som finns så flyttar det fram. Det är inte ens säkert man besöker någon annan bilhandlare än Volvo om man ska köpa en Volvo. Eller en Volkswagen. Man är redan påläst före. Och det där kommer vi se allt mer av, ser vi ju. Att det här digitala påverkar oss ju på alla sätt. Och det går väldigt fort. Sen tror jag någonstans att en upplevelse digitalt är ju viktig. Den är ju kanske viktigaste vi har, men det kommer också vara oerhört viktigt den analoga träffpunkten. Det kommer vara även viktigt att ha en upplevelse där. Och därav är ju de investeringar vi gjort i bilhallarna att få det att se ut på ett sånt sätt som stämmer överens med varumärkena i övrigt. Och det är ju från Skellefteå, men det är ju snarlikt på alla våra orter, även när vi har byggt om Luleå. Vi träffar även kunder i samband med verkstäder och skadebesök. Det blir en liten annan typ av kontaktyta. Även när vi säljer reservdelar finns också. Och sen har vi även uppsökande försäljning. Den har vi separerat, just det här med bilhallar. Det har gjort i flera år försök i branschen att man ska sälja lite grann och sen ska man vara ute hos kund och sådär. Men det har aldrig funkat. För det är någon som ska komma till bilhallen klockan 2 eller 3 eller, och sen blir man kvar. Så det här har vi helt separerat spår. För mig, min bakgrund, det är ju ingen akademiker på något sätt, utan jag började min karriär hos Tore Persson på JC. Direkt efter att ha gått en distribution och kontor. Och fick börja jobba direkt. Det andra året var praktik halva tiden. Och sen jobbade jag i butik där, JC och Torn. Och sen var det Alfascope och IT som var helt nytt. Och då var det från butik till ren företagsförsäljning. Och då var jag storkundsansvarig och jobbade där. Och sen var jag någon form av platschef. Och sen via att vi startade eget Solid Park, som nu är Skärpas, var med i uppstarten. Och sen hoppade jag av och jobbade på Hållemod innan det vart då Skellefteå Bil. Men min bakgrund har varit extremt passande här, känner jag. Från att man har jobbat och drivit butik till att man har jobbat med företagsförsäljning. Det sitter ihop väl. Och det är egentligen alla bekväm med. Det är så här vi gör och de här kontaktytorna som finns. Säljande samarbeten, vi får säkert som ni alltid frågan om en massa sponsorsamarbete. Här har vi försökt och försöker hålla tunga rätt i mun. Vi jobbar med ett antal partners och samarbeten och det är egentligen för att sälja saker vi är där. Dels är det ett skyltfönster, det får man räkna en del på någon form av annonskostnad, men sen är det även att via de här kanalen som vi samarbetar med att det ska säljas saker. Skellefteå AIK har man jobbat väldigt, väldigt länge med.
jag vet inte riktigt när, men det måste börja någonstans på 50-60-talet. Luleå Hockey är ju nytt och det var ju ett avtal som vi skrev precis i samband med förvärvet av Müllers personbilar. Och det var ju lite konstigt som Skellefteåbo att sitta och prata om kommande år med Luleå. Men just att fokus är egentligen inte deras produkt hockey, den hoppas vi går så bra som möjligt. Men det är samarbetet, de kontaktytor Luleå Hockey sitter på, det är det vi vill åt. Vi vill ha en bra kompis i Luleå, vi har ett jättebra kompis i Luleå Hockey. Vi har en jättebra kompis i Skellefteå AIK. Vi räknar hur mycket bilar och vi säljer bilar i de här kanalen på ett bra sätt. Sen är inte de billigaste samarbetena, men det sitter väldigt väl ihop för oss i den idé vi har kring samarbeten. Vi jobbar lite grann tillsammans med Marklund Motorsport. Är ju väldigt lokal regional satsning, men det är ju vår DNA, det här med bilar och tävling, och det är ju så lyckligt att de kör polobilar. Att man har allt det och inser att det är det bästa. Kopplingen till Fällfors kan vi kanske vara med på ett litet hörn som är jätteviktigt för Skellefteå, tror jag, kommande år när man pratar 80 000 invånare och allt det. Att kunna ha en bilbana så långt norrut. Träffade SDCCs vd och de ser ju fram emot det här. De hoppas ju att tro att det här ska bli av och bli en verklighet. De vill ju ha det. De vill ha en tävling så långt norrut. Och de ser ju potentialen, vilka enorma besöksantal man kan få upp i Fällfors med det upptagningsområde som är. Men det samarbetet kring bilsporten den är rolig och viktig för oss. Sen Robert Dahlgren som det är bild på, han är ju anställd för ett antal månader som våran Key Account Manager. Bara uppsökande försäljning. Bara jobba ute på fältet, inte någonting i en bilhall. Han sitter där, men han tar inte hand om, alla tar ju hand om kunder om det inte finns någon annan som kan hjälpa, men det säljs inga bilar. Jobbar bara utåtriktat. Det var en satsning som jag ville göra i många år. Men vi var lite för små med tanke på Skellefteå och Arvidsjaur. Det är lite för hög kostnad känns som. Och nu har vi kört ett antal månader och det sitter väldigt väl ihop. Det sitter ihop med att vi skriver bra med ramavtal, vi säljer bilar den vägen på helt nya kunder som vi aldrig har träffat på förut. Det var någonstans någon kund jag träffade för något år sedan, då sa jag så här, någon bil, för jag visste de körde andra bilen från oss, någon bil kan du väl köpa av oss? Och då var han lite så här cool. Då sa han så här, ja okej, din idé kring försäljning är att jag ska komma med massan i hand och sen ska jag fråga om jag får köpa en bil av er. Det var inte riktigt så jag menar, men det var ju egentligen så det vart och kanske delvis blir idag. Vi hinner ju inte besöka alla, men vi har en bra investerare i Robert och det sätt att bearbeta marknaden. Sen var det ju tänkt ett tag att han skulle helt sluta med biltävlingar, men det var ju så lyckligt att vi kunde få ihop det med den satsning PVR gör. Wallenbergs Poker har ju ett team som kör STCC och de kör ju Seat-bilar, så det sitter väldigt väl ihop med oss. Och är ju en sport som går att kombinera med ett arbete. Det vet vi sedan tidigare. Vi hade ju Magnus Wärmron som jobbade hos oss. Han kombinerade det med elithockey och det funkade. Och det gör det med biltävling, så det är jättebra. Sen har vi några andra samarbeten av lite mindre karaktär. Och det är egentligen det vi har som strategi kring det här. Det är i övrigt så är det att det ska ligga i linje med de varumärken vi jobbar med. Hockey är naturligt, det är Skådas skrivbit. Alpint är ju Audi. Volkswagen har hästsport, även motorsport såklart, men de har även hästsport. Så vi är lite grann med där på ett hörn och har sökt själva samarbete för att kunna tydliggöra det mer lokalt. Ja, vårt sätt, det blir väldigt kortfattat. En säljande organisation, ja, vi är ju extremt. Kundberöring finns ju i alla. Alla säljer ju. Dygnet runt får man sälja. När man säger man jobbar på Norrlandsbil ofta på en fest, så kan man få en fråga än om man inte är säljare. Man kan få inbyte för en Saab 9-5 från 97. Så där får man hantera och tycka är roligt. Det gör man, annars är man inte kvar. Vi jobbar väldigt, i grund och botten så jobbar vi med tyska produkter. Och det finns ju en tyskhet i det vi gör. Det är ju enormt mycket struktur i processer och rutiner. Och för oss är det ett måste med de volymer av bilar och den volym av verkstadskunder vi har. Det måste finnas en process och en rutin för allt det vi gör. Sen kan vissa saker hoppa utanför och då krävs det personligt engagemang och trolleritrick. Men trolleritricken ska vara så få det bara går. När vi inte trollar alls, då går det som allra bäst. Det ser vi i de kundmätningar vi gör.
Så att det finns mycket säljprocesser, mycket strukturer kring det. Både på bilförsäljning men lika mycket på servicemarknaden. Det är ingen tillfällighet vad man säger till den när den kommer och lämnar er bil eller ska köpa en bil. Det finns en struktur i de här samtalen ska gå till. Det är även kopplat till utbildningskrav som var på oss men som vi också vill göra. Redan i introduktionen är ganska omfattande utbildning. Sen görs det varje år en struktur där det fylls på. Både produktkunskap men även i de här processtänket. Målstyrning är extremt viktigt att ha en styrning i försäljning tycker jag. Det måste finnas en målsättning och man måste kunna utifrån det mäta och följa upp. Och vi kan följa upp väldigt mycket idag både på längden och tvären och korsen. Hur mycket offerter man har lämnat, hur mycket offerter som blir försäljning, hur mycket kunder som har kommit in. Vi kan mäta väldigt mycket, hur mycket verkstadsgenomgångar, hur fort det går en reparation, hur det håller tiden mot vad som är definierat. Vi är en tusenfoting. Det är mycket flöde, men uppföljning är extremt viktig att ha koll. Sen är ju det att kunden som ambassadör, vi jobbar väldigt mycket med tidningarna lokalt i här norran. Vi har NSD och Kuriren i norr, jätteviktigt har varit. Samtidigt känslan nu att vi kanske lite grann börjar komma mer till 1944 igen. Där jag gissade att det viktigaste var vad de här kunderna som kom första gången och köpte något, det var vad de sa om dåvarande Skellefteå bil. Allt det brus som är idag så är kanske ännu viktigare när man ställer frågan i ett fikarum. Jag ska köpa en snöslunga, var ska jag köpa en? Och det tror vi på att det är väldigt viktigt att kundens ambassadör. Att ta med den här bild som jag hade med en chefträff jag hade. Och jag tänkte att vi kunde återanvända. Man väljer vad man tar med. Viktigt för mig är att man tror på sig själv, sin egen förmåga. Tror man på det så löser man det mesta. Wayne Gretzky sa när han förklarade varför han var bättre än alla andra hockeyspelare att alla andra är där pucken är. Jag är där dit pucken ska komma. Det här tog man upp i en av de tidigare iPhone-lanseringarna. Det var där man ville Apple skulle vara. Man skulle vara där pucken ska komma, inte den här. Det är något som vi har pratat om och vill jobba med. 100 punkter att prioritera. Det är sjukt mycket problem på dagarna. Det är mycket saker man vill göra. Utmaningen att prioritera, skära ner. Välja den punkt som har störst betydelse. Göra den fullt ut hela vägen. Göra saker. Ibland blir det en passivitet i det vi gör och det får inte hända. Det är oerhört viktigt att vi agerar. Hantverk, likväl som en mekaniker, säljare eller vd eller försäljningschef. Det är ett hantverk som ska göras varje dag. Man ska tänka att det är precis som att bygga ett golv. Det ska vara rejält. Det ska finnas en grund för det vi gör. Lev. Ibland blir det så allvarsamt allt sånt här vi gör. Det är ju inte det. Vad vi vet har vi bara ett liv. Det gäller att ta vara på det. Och ta hand om varann. Det här är en del i oss kring tillsammanskapet. Att det är oerhört viktigt att vi sköter om varann efter bästa förmåga. Att göra fel var uppmaningen till cheferna då. Kanske är konstigt när man träffas i en kick-off. Men jag tror det är viktigt att man gör fel. Men för fan, lär dig någonting av det. Gör inte samma fel igen. Det är inte okej. Men att göra fel för att visa att man har gjort det och man har provat något. Ha kul att fira alla segrar. Det går bra ibland. Ibland går det dåligt men oftast går det bra. Men fira det då. Det har varit lite längre än 20 minuter.